Skräppor! Det är Sibbos kommundirektör Luffe här morgens. Jag kom bara för att jag behöver semester nu och jag skulle önska alla Sibbobor en bra sommar. Och är du inte från Sibbo, nu får du ha en bra sommar då. Att inte hej fast i dig själv det att hur den sommar du vill ha. Men att jag har då fått en liten budget och med den här budgeten ska jag då göra en liten reklam här för Sibbos turistnäring och det är det jag gör nu. Så att det där, välkomna till Sibbo i sommar. Det finns mycket man kan göra här. Man kan gå träsa runt i Sibbo storskog. Det finns upptrampade stigar, dit kan man gå. Man kan grilla korv och äta korv och bli uppe till och myggen och knotten. Det kan man göra. Det är roligt. Sen kan man ta hela familjen till Sibbesborgen. Det finns inte något att se, men man kan då fantisera att där har varit en borg, där av namnet Sibbesborgen. Men det finns inte på riktigt någon borg, men du får den i huvudet. Du kan liksom riktigt se hur stor den har varit kanske. Så att det är byggt av danska vikingar för länge, länge sedan. Och det där, vill du bli över natten? Nej, hotell det har vi inte i Sibbo. Nej, det har vi inte. Då får du på till Borgo och sova dit. Och så kommer du tillbaka nästa dag sen igen. Det kan du göra. Att det där. Men det Borgo har, de gör något. De har något som heter Borgbacken. Och det där, hej, jag har en backa utan borg. Det kan man nog gå då. Så kan man stå där och fantisera att här säkert varit en fin här borg någon gång i tiderna. Här kan man göra. Där har vi något gemensamt, Sibbo och Borgo. Och det där, hej, ja, så kom till Sibbo i sommar. Här var det. Nu får ni nästan hela budgeten nu till den här filmen redan. Att med resten av pengarna, den lilla summan som blev kvar av budgeten, så den får jag nu till Mallorca och firar sommaren där. Så att det där, skräppor och glad Johanni. Det här är Sibbos kommundirektör Luffe som önskar alla en riktigt bra sommar. Morgens! Det blev bra. Det blev lite mycket bra.